Tjena! Dags att prata Acconairs Q2. Jag har lite bråttom iväg på semester, så det blir en snabb genomgång. Häng med på den! Men innan dess, för er som inte har koll på vem jag är, så klicka gärna in på OT Analytics. Anmäl dig gärna till nyhetsbrevet. Det är gratis och det är ju då även de här YouTube-klippen. Men eftersom det är en hobby så med driftskostnader så är jag beroende av frivillig Swish. Så känner du att det var värdefullt för dig så får du gärna stötta den verksamheten. Och sen finns det en premiumnivå för de som vill engagera sig ytterligare. Men nu kör vi igång. Ja, för er som har lyssnat på mig tidigare så följer jag samma format. Och för er som är nya lyssnare så följer jag också samma format. Tänkte prata om vägen mot toppen med A1 och A2. Min förväntan huruvida den infriades eller inte. Lite externa ögon på det. Vad säger marknaden? Vi går tillbaka till Teds gameplan. Och så tittar vi på bolagsvärdet. Nu tycker jag att innan man lyssnar på mig så ska man läsa rapporten. Och lyssna på Red Eyes vd-presentationen som hostades av Red Eye. Där Ted presenterar och svarar på frågor. Den här presentationen ska ju ses som ett komplement där jag tänker högt och kanske kan hjälpa någon att själv konkludera sin slutsats, för jag ger ju inga som helst rekommendationer. Men om vi börjar då med vägen mot toppen, då är min analys att det är alldeles för mycket av den här första A1-versionen, den som kallas för A111. Den verkar finnas väldigt mycket av i lager och produkten verkar vara utdaterad. Efterfrågan är väldigt låg på den produkten och de bilar inom automotive som har designats med den här produkten, de är inte heller lika relevanta längre, utan man går mer mot den här A121. Och här tycker jag att det är lite för långsam utveckling. Alltså vi växer på väldigt låga nivåer i de olika industrivertikalerna utanför automotive. Automotive var ju då besvikelsen i den här rapporten. Det går lite för långsamt i den här utvecklingen av den A121-försäljningen. Och sen var det ju då absolut tydligt att bolaget är väldigt beroende av automotive. Och som det såg ut i Q2, lite för stort beroende av automotive. Och A2 då, som ska ge oss de stora intäkterna 2027 framförallt och framåt, det är ju då en bit fram. Så vi är i ett läge som inte hjälper oss speciellt mot toppen här och nu. Därför att vi har en utdaterad produkt, vi har en produkt med långsam försäljningsutveckling, vi har ett stort beroende av automotive som gick väldigt dåligt i Q2 och vi har en bit kvar till A2. Så på vägen mot toppen så blir det en tumme åt sidan. Om vi då går vidare och tittar på min förväntan, då sa ju jag inför rapporten att jag ville se 16,6 miljoner kronor i omsättning och ungefär 70 miljoner kvar i kassan. Vad blev utfallet? Ja, 10,5 miljoner i omsättning. 30% lägre än året innan på 15,1 miljoner. Men kassan då, väldigt nära min förväntan. Och det var ju för att kassan var bättre än förväntat efter Q1. Så det låg en liten buffer kvar där i mina beräkningar. Och nu är den bufferten borta. Och därmed så blir det en tumme åt sidan när det gäller kassaläget. Även om den mötte min förväntan. För oron här, det är ju att omsättningen är så pass låg. Och det kommer ju påverka förmågan att rampa upp omsättningen blir då med ifrågasatt. Och därmed också planen mot positivt kassaflöde. Så min förväntan möttes inte, det blir en tumme ner. Sen ska vi titta lite grann på externa ögon då. Ja, vad sa marknaden? Ja, det här är en tydlig bild av vad marknaden tyckte om rapporten. 16% i denna stund. Hur det slutade på fredagen, det kan ni kolla själva. Men uppenbarligen så gillade inte marknaden den här rapporten. Och det förstår jag. Så det blir tummen ner på externa ögon. Och man missade ju då också Red Eyes analys som var ännu mer. De hade ännu högre förväntan på omsättningen än vad jag hade.
Så har vi Teds gameplan. Och när jag presenterade det här senast så sa jag det att jag gillade det Ted presenterade och det han presenterade, det bolaget också levererade på bolagsstämman. Man ställer om organisationen för att öka försäljningen. Man har tydliga roadmaps för varje applikationsområde. Och de gick ju Ted igenom idag i presentationen och berättar om att det finns en underliggande tillväxt där, även om det är från låga tal och att det är bra momentum i vissa affärsdialoger. Men att det finns ett ägarskap för de här applikationsområdena och att man driver det. Om man har en lista med kunder man vill göra affär med, det pratar Ted fortfarande om. Sen den här lagerhållningen hos distributörerna, den är ju fortsatt låg. Vi har ju inte sett några jätteordrar hos distributörerna. Och tillbaks då som jag sa i den här A1, A2-jämförelsen så finns det en förklaring då att man är lite grann av ett mellanläge här nu på efterfrågan. Men det skulle ju vara fint att se att man hade en extra säljresurs i form av distributörer som kunde fokusera på lageromsättning. Man ordnar ju kapitalet väldigt bra i Q1. Det var imponerad över. Ted sa själv på stämman att det var inte en helt lätt process, men att de var väldigt nöjda med hur de hade landat den då, genom att Alps Alpine som storägare och tog de här 25 miljonerna och vi andra bidrog med de andra 25. Vi har också förväntat oss flera design wins för A2 att de skulle börja komma nu. Vi har inte sett det än. Och det här är någonting som Ted också pratar om. Så det får vi väl hålla utkik efter. Men mina frågetecken, de är så här. Ledtid till intäkt. Alltså min känsla för det här just nu, det är att det är lång ledtid hos kunderna för att validera tekniken, ta beslut kring tekniken och framförallt driva det till en volymprodukt och integreras då i lösningar. Det är naturligt i industriella tillämpningar att det tar tid, kanske lite snabbare i konsumentprodukter, men den här ledtiden till intäkt, den är ett frågetecken för att det här tar tid. Säljkulturen i bolaget är ju ofta så, sådana här teknikbolag, så kanske man har en övertro på tekniken. Och det har ju Acconer bevisligen haft historiskt. Man har trott att det här skulle sälja sig själv för att tekniken är revolutionerande. Det finns ingenting som säljer sig självt, vet vi som jobbar med försäljning hela livet. Att hur bra teknik den är så måste du sälja den. Och min fråga blir lite grann, vad är säljkulturen i bolaget? Är det fortfarande lite mycket teknik-DNA eller tar det bara tid att ställa om i den här frågan? Det gäller att ha riktigt duktiga säljare som är hungriga och på som ketchup när det gäller säljarbetet. Och det sista frågetecknet blir ju, räcker kassan nu? Det här är ju, för att det handlar ju inte bara om de här 10,5, det handlar ju också om varför vi har 10,5 och vilka förutsättningar vi har att visa ett bättre resultat. Nu har ju Ted redan lovat att Q3 ska bli starkare, för orderboken i Q3 är redan starkare än vad Q2 levererade totalt. Så att vi vet att Q3 är starkare, men vad innebär det? Så att det är lite många frågetecken i den här gameplanen för stunden. Så det blir en tumme åt sidan på den frågan. Och sen har vi bolagsvärdet då, slutligen. Och det jag gör är att på grund av den här risken har ju ökat att kassan inte räcker till positivt kassaflöde. Så jag gör lite avdrag i min base value för vad som så här långt får anses som en avsaknad av kapital mot det. Så jag har en matematisk modell som jag själv använder för mina beslut. Och den leder till att jag sänker base value från 5,50-400 miljoner till 380 miljoner, 5,20. Och det här ska inte ni se som att jag rekommenderar någon, för jag rekommenderar ingen någonting, utan jag tänker själv att den är köpare under 5,20 och sen vill jag ju se att vi tickar av ett starkare Q3 med fler design wins och att få en indikation på att vi är på banan igen. Jag behåller däremot riktkursen, de här 10 kronorna, men Q3 måste vara betydligt bättre i kombination med design wins för A2 för att vi ska se en återhämtning. Annars är det en risk att vi fortsätter här att komma ner till en nivå där vi faktiskt har varit i bolagsvärde så sent som förra året när vi var nere på 300 miljoner. Inte konstigt tycker jag att vi är där, men jag hoppas verkligen att det vänder nu och jag vill tro det utifrån vad jag hör, men jag hör också att det är lite kämpigare just nu. Så på börsvärde blir det ju givetvis tummen ner eftersom jag tvingas sänka min base value lite grann.
Och det stora hela så är det ju en avsaknad av gröna tummar. Så vi får väl ut i det gröna gräset och spela golf istället. För det är vad jag ska göra nu. Hoppas att det här var värdefullt, så hörs vi snart.